Tja. Wow, tja. Tjabba, tjena. Hallå. Ja, ja. Välkommen till Marcus Tres Vlog. Hashtag. Road show. Road trip till Helsingborgs Dagblad. Va? Vi ska kolla på fotboll. För helvete, det är viktigt. Det är viktigt. Ja, vilket lag är det vi hejar på? Båda två. Ja, det är det igår när jag var på hockey. Ja. Det lät faktiskt som att man ropade HV på. Men då ropade HV blå. Ja, så kan det kan det hända. Men nu är vi här i Halsa på väg. Åh, helvete! Wow! Wow, kolla mitt tåg! Wow! Bilarna! Ja, men nu är vi här på väg till tåget. Så här. Wow! Helvete, mitt tåg kaosar! Wow! Ja, men så är vi på väg till tåget. Och snart är vi på tåget. Kolla nu! Åh, helvete! Jävla nice, kolla vad snyggt. Nej, vi kolla, vi bara är på tåget helt plötsligt. Hur kunde vi hamna här? Wow! Så Theo, hur känns det? Ja, men nu är vi här på ett tåg och jag har på mig en grön tröja. Ja. Jag har köpt en ny tröja. Kolla vad fint. Det är så alltså, det är en sån ny grej. Att man gör hål i tröjan, sen ser man ihop det. Men nu sitter vi här, kolla vad. Här är vi. Halmstad centralstation. Men snart så är vi i Helsingborgland. Åh, helvete, du sitter en stekare. Vänta. Det är stekigt. Kolla. Vem? Nu är vi här och väntar på andra halvlek. Vad tycker du om första till? Du kan få jättedyra böter om du går upp och handlar så bra. Alltså, det spelar ingen roll om matchen är igång. Om du rör gräs så du stämmer. Ja, men nu är vi här. Ja, vi försöker hitta någonstans att köpa snacks eller något. Fan, finns det? Men det finns där ute. Ja. I tältet, det finns fast. Va? Det där tältet. Tältet med tårna. Ja, kolla nu är jag på matchen. Theo! Vad är din syn på matchen? Ett mål! Och du går där på bänken. Nu kommer de här. Oh. Nej. Hur är din syn på matchen? Senare för resultat. HV går.
Hej! Ja, det är en bra dag idag. Vi har 3 minuter kvar matchen, jag tänker filma rätt. Kom igen, bara rensa! Spela på resultat! Vi bryr oss inte längre! Why not? Vi älskar Hansa!
planen, Theo. Jag slutar gå. Kolla. Tack, vi drar. Kom, Theo, vi drar. Kom. De kommer. Ja, vi drar. Kom nu. Det är dags att dra. Dags att dra. Time to go. Det är bara att skrika. Men nu är det så här att Theo är... Ja, jag är tyst här. Så säger vi. Men vi hade kul. Och vi vann. Vad fan? Gräs. Det är massor av gräs. Okej. Okay. Ja, nu kan vi, nu har vi vunnit. Nu är vi allsvenskan. Sen vinner vi allsvenskan. Sen spelar vi Champions League. Sen vinner vi Champions League. Sen. Då jävlar. Så nästa år, vid den här tidpunkten, då är det HBK som har vunnit allsvenskan. Och Malmö har kommit trea, tvåa. Kom. Och etta. Tvåa, där kom Gävle. Den har klappat för mycket. Men vi har glädje. Ja, den här matchen var både glädje, sorg, lycka, glad, ledsen, arg. Och sen så sprang Helsingborg-supporterna in på planen och attackerade sin lilla Larsson. Då blev han ledsen. Nej, han blev arg. Men så kan det gå. Men det är nog allt för oss här idag. Och vi har haft en bra dag. Vad är din slut? Min reflektion på dagen. Ja. Det var trevligt. Jag tyckte det var trevligt, Theo. Hur är din uppfattning på supportkulturen nu efter matchen och innan matchen? Din yes, we can. Yes, yes. Ha det bra, pojkar och flickor. Marcus signing out. Och Theo.